Och då drar vi igång den här lördagskvällen i Leksand. Växjö på besök, känner er mycket varmt välkomna. Ett ganska svettigt första läge att ställa sig inför. Här är det Växjö istället i mål! Hugo Gustafsson! Och det är ledning för Växjö. Norén, Karlberg. Utvisning. Karlsson. McLaughlin i mål! Växjö utökar. Emil Sylvegård parkerad framför kassen. McLaughlin skjuter. Och det är 2-0 för Växjö. Silvergård, tung tackling här, Östman. Östman, och det styr! I utsidan målbur, med Leksand, Lundqvist. Det är Larsson. Och det blir en retur! De går utanför, den studsade ut till Jon Knut som var nära att reducera. Väntar på understöd, det kommer nu från Lindholm. Här är det fart, Lindholm och styrning! Han har den, Åhman. Och Martinsson. Passningen är bra, Sylvegård är förbi. Sylvegård. Han tar in den och där är pucken i mål! Ågren som gör 3-0. Det väntas lite grann med det tydligaste målfirandet. Just mot Växjö och försöka vrida runt. Här är Lang, Lang! Är det straffslag här? Så är det. Leksand får en möjlighet nu. Lukas Elvenäs, här tar han sig fram för sitt 12:e mål för säsongen. Åhman. Inte där heller för Elvenäs. McLaughlin, 2-1-situation, 3-1 till och med. McLaughlin spelar och det är vackert. Tobias rider och Växjö sticker iväg ännu lite till. Perfekt hanterat. Emil Sylvegård, Martinsson! Oj, vilken pärla! 5-0 för Lakers. Erik Martinsson. Intressant att se reprisen. Guterri i mål! Är det en ny styrning? Ja, Ågren han pekar mot Guterri. Hur som helst, det är 6-0 för Växjö. Unger Sörum. Leksand jagar mål i alla fall för att göra ett tröstmål. Rivik! Kan ni göra mål igen? Han gjorde mål i boxplay senast, nu gör han mål i powerplay. Och Leksand har i alla fall då fått utdelning i numerärt överläge. Och Växjö som återigen vinner med klara siffror mot Leksand. Den här aftonen blir det 6-1.